delstaten New York i november 1957. I den lilla staden Appalachian ägde ett besynnerligt möterum. I trädgården hos en av stadens rikaste invånare festade en grupp välklädda affärsmän på hundratals kilo grillat kött. Männen drog till sig uppmärksamhet och den lokala poliskåren tittade häpna på. Då visste de inte att de bevittnade ett möte mellan ledarna för hela den amerikanska maffian. Fram till dess hade många förnekat att maffian ens existerade. Visst fanns det brottslighet, men organiserad brottslighet. Kriminella gäng med hemliga invigningsriter och regler som upprätthölls genom dödsstraff. Det lät som något ur filmens värld. På andra sidan Atlanten, på Sicilien, var situationen ungefär likadan. Här, på maffians födelseplats, påverkade den hela samhället. Men trots det förnekade många att den existerade. Genom diskretion och sina interna ordningsregler hade maffian byggt upp sin makt. Och den makten skulle komma att spridas över hela världen. 1957 var året då den amerikanska och den sicilianska maffian blev internationella och bildade ett brottssyndikat med en omsättning på flera miljarder dollar. Men det blev en vändpunkt i ett annat avseende också. Det blev början på ett krig mot den organiserade brottsligheten som skulle pågå i nästan ett halvt sekel. Ett krig som tvingade både USA och Italien att börja ta itu med de farliga organisationer som verkade mitt bland deras medborgare. Mitten av 50-talet var en lycklig tid för USAs invånare. Landet hade rest sig efter depressionen och andra världskriget och ekonomin blomstrade. För många vanliga män och kvinnor hade den amerikanska drömmen blivit verklighet. Men något annat blomstrade också. Maffian. Och för de som växte upp i en familj med kopplingar till maffian var världen utanför inte mycket mer än en källa till snabba pengar. Maffian organiseras i grupperingar som kallas familjer. Familjens ledare kallas boss eller gudfader. Och den av New Yorks bossar som var aktiv längst var Joe Bonanno, även kallad Joe Bananas. Han styrde Bonanno-familjen från början av 30-talet till mitten av 60-talet. Bonanno hade blivit så mäktig tack vare sin inflytelserika ställning i samhället. Sonen Bill såg med egna ögon hur pappan arbetade och blev senare själv en av ledarna för Bonanno-familjen. My father would on Tuesdays and Thursdays would go into this hall and sit in an office in the back. And various people from the neighborhood would come in and ask favors. Somebody had a sick child and she couldn't pay the doctor. And my father would arrange for that. Somebody else had a husband who was cheating on her and she wanted to know what to do. He would take care of that. That happened twice a week. So when that happens, you begin to form the ideas that when you have a problem, you know where to go. Den här amatörfilmen gjordes i Brooklyn 1957. Den ser ut att visa en vanlig amerikansk familj som njuter av sitt välstånd. Men skenet bedrar. Dominic Montillo föddes i en maffiafamilj i New York. Några av hans släktingar var högt uppsatta medlemmar i Gambino-familjen, en annan av USAs mest ökända maffiafamiljer. Montillo märkte tidigt att hans släktingar inte var som alla andra i området där de bodde. I grew up in a very traditional mob family and it was a very different kind of life than my other friends had. You know, I noticed that from the beginning. Because there was times when,
Well, the FBI would break down the door because, I mean, we lived in the same house with my uncle, and he was very connected. Montillos morbror var en karriärlysten gangster vid namn Nino Gaggi. En dag när Dominic var 11 år sprang han hem från skolan för att berätta för sin morbror att han hade blivit vald till klassvakt i skolan. I came home all excited because I had the button, you know, it said president on it. And he said, "Oh, great." He says, "What does the class president do?" So I said, "You know, teacher goes out of the room and you watch the class. If anybody does anything wrong, you write their name on the board." And he looked at me and he says, "Are you telling me you're a rat? You're a stool pigeon." So I said, I'm 10 years old, 11 years old, what are you going to say? And he said, "Well, tomorrow you got to go back and give that button back to the teacher and tell her you can't be the class president." Bill Bonanno och Dominic Montillo växte båda upp i en värld som låg nära den utanför. Den amerikanska maffian kallade sig Cosa Nostra, vår sak. Men den världen hade importerats till Amerika från ett annat land, hundratals mil därifrån. Maffian kom ursprungligen härifrån, Sicilien, Medelhavets största ö med en befolkning på 5 miljoner, bara 3 kilometer från det italienska fastlandet. Liksom Dominic Montillo föddes Gianluca Orlando 1947 i Palermo, Siciliens största stad. Men till skillnad från Montillo började han istället bekämpa maffian. Sicily is a land of contradictions. Palermo is the capital of Sicily, is the capital of the mafia too. Is the capital of the history, is the capital of the shame of this land. På den sicilianska dialekten betyder ordet mafioso en gång järv eller vacker. Sen 1860-talet förknippades det ordet med öns kriminella element som ofta var organiserade i familjer bestående av mer eller mindre besläktade män. Men dess existens talade man inte om. Att ens prata om maffian var tabu, vilket Orlando fick lära sig en dag i skolan. When I was 15 years old, I organized with other students a seminar about the mafia and against the mafia. The director, the Jesuit director of the school, called my parents and said, "It is a scandal. Why Lucchetto is speaking about the mafia? We have nothing to do with the mafia, therefore we are not to speak about the mafia." Gray area. Not seeing, not speaking, not hearing. It was Sicily when I was a young student. Joe Bonanno växte upp i den här världen. Han föddes 1905 på Sicilien i den vackra hamnstaden Castellammare del Golfo. Han flyttade till USA först på 20-talet. Sicily has a long history of mistrust of authority. There's an old saying back there that to know a man you have to know his father and his father before him and his father before him. And once that happens, there is very little room for betrayal. Mycket av maffians makt kom från dess skoningslösa ordningsregler. Den viktigaste av alla regler var omerta, tystnadsplikten. Alla Siciliens mafiosi måste gå i blodsed på att aldrig förråda organisationen för myndigheterna och att alltid lyda sina bossars order. Novisen svors in genom en kvasireligiös ceremoni och blev därmed en så kallad ärans man. Den amerikanska maffian använde sig av exakt samma ritual. You're brought into a room and you're given the image of a saint. Prick your finger, enough to draw a drop or two of blood. Put it on the image of the saint. Put the saint in your hand and they light it. And you take an oath and it simply says that you hope to burn as this saint is burning if you betray your brothers. Den som bröt eden bestraffades med döden. Our culture taught us to act like men. And acting like men meant keeping your mouth shut. Men för Bonanno och hans gangsterkollegor var omerta inte bara en tystnadsplikt.
Omerta comes from being from the root manly, and it simply means to act like a man. And a man doesn't get somebody else into trouble. Therefore, he doesn't say, John did it. Who hit you in the face? John hit me in the face. A man will see to it that John gets hit in the face. Exakt vad det innebar kan Dominic Montillo förklara. Hos hans morbror Nino Gaggi, liksom för andra mafiosi i hans generation, var de sicilianska traditionerna heliga. Hans värld byggde på lojalitet, diskretion och hämnd. När Gaggi fick näsan bruten i ett slagsmål var han fast besluten att utkräva hämnd, även om det skulle dröja flera år. När stunden var inne tog Gaggi med sig Montillo och gangsten Roy Di Meo för att göra upp räkningen. We parked a long block away from where this guy was, and he was hanging out with a bunch of people in front of a candy store, and we were waiting across the street, and I had a 22 with a silencer, and Nino and Roy both had 38s, and we waited for him to go to his car, and he was walking to his car. We started crossing the street, and then he made us, and he started to run, and we hit him right in the middle of the intersection. Såna här mord ingick i Gambino-familjens livsstil. Oddly enough, it was my wife's birthday party. So we had left the party to go do this deed. And went back to her birthday party like nothing happened. You know, we opened the presents, had the cake. And that was the end of that. Nino Gaggi var en gangster ur den gamla skolan. För honom var de traditionella värderingarna viktigare än allt annat. You know, somebody were to break my nose, I might wait a little while, but my revenge would be maybe a broken nose and a little something else, a couple of fingers or something. But Nino, the old Sicilian school, you know, that's not good enough for them. You know, they have to make it a hundredfold worse than what happened to them for them to be satisfied. De värderingar som sicilianska mafiosi tog med sig till USA var brutala, hemlighetsfulla och präglade av misstro mot andra. I Amerika skulle gangstrarna ta till sig dessa värderingar, lägga till sin entreprenörsanda och skapa en helt ny sorts brottsorganisation. I början av 1900-talet växte en man upp på Sicilien som skulle komma att förändra brottsligheten i grunden. Salvatore Luciana föddes 1897 och skulle bli ökänd under namnet Charlie Lucky Luciano, den moderna amerikanska maffians fader. Hans hemstad Lercara Fridi hade byggts av och för de hårt slitande arbetarna i traktens svavelgruvor. Det var så varmt i gruvorna att många arbetade nakna. Ändå tvingades de fattiga gruvarbetarna betala maffian för rätten att arbeta där. Och de var inte ensamma. Även gruvans ägare fick betala. Maffian pressade folk inom alla Siciliens samhällsskikt på pengar. Vid 10 års ålder var Luciano en av hundratusentals sicilianare som lämnade fattigdomen på ön bakom sig och utvandrade till Amerika i jakt på ett bättre liv. Han gled snabbt in på brottets bana. Som tonåring blev Luciano medlem i det ökända gänget Five Points Gang, där även Al Capone var med. Det var förbudstiden, en period som varade i 13 år, då det var förbjudet att tillverka och sälja alkohol i USA. Luciano och många andra tjänade miljoner på att illegalt förse amerikanerna med sprit. Salvatore Luciana började kalla sig Charles Luciano
Smeknamnet Lucky och ärren på halsen fick han när han en gång blev knivskuren och misshandlad. Han styrde sitt brottsvälde från en svit på lyxhotellet Waldorf Astoria i New York under namnet Charles Ross. Och 1932 nådde han den absoluta toppen genom att låta mörda Salvatore Maranzano, som då var den mäktigaste bossen i hela USA. Men de ständiga disputerna började komma i vägen för affärerna. If there were three Italian mobsters in the Italian neighborhood, it was an almost certain guarantee that at least two of them were going to try to kill the third. And the third was plotting against the other two. So bodies would wind up in the streets. To what purpose? Luciano ville att maffiafamiljerna skulle ta död på fiendskapen sinsemellan, inte på varandra. We can't make money with guns in our hand. Was his expression, the expression that I heard over and over again. We can't make money with guns in our hand. Hans lösning var att inrätta ett organ som kallades kommissionen. En sorts styrelse bestående av de fem New York-familjernas bossar plus de från Chicago och Buffalo. Om en boss låg i fejd med någon annan familj kunde han ta upp det med styrelsen. Men för att hans plan skulle lyckas måste Luciano få stöd från de andra familjerna. Bland dem fanns Joe Bonanno som just hade tagit över efter Maranzano, den man som Luciano hade låtit mörda. You got to remember Luciano was an Americanized guy, so he talked that way. My dad always told me that Luciano talked just like those Americans. And he says, those guys are dead. I have no quarrel with you, and I know you don't have a quarrel with me. Therefore, past is the past, let's go on. Joe Bonanno gav sitt stöd åt Lucianos plan och deltog vid det första kommissionsmötet tillsammans med Al Capone. Luciano's conception was that he would meld Sicilian mafia mores, which formed a very tight organization, with American business methods. That's basically what he came up with. A kind of amalgam that we came to know as American mafia organized crime. När det nu rådde fred kunde maffian koncentrera sig på det den var bäst på, att tjäna miljoner på illegal spelverksamhet, prostitution och utpressning. Det är inte konstigt att livet som gangster verkade lockande för många som växte upp i efterkrigstidens Amerika. Tonåringen Henry Hill imponerades av maffiamedlemmarna som samlades på gatan utanför hans hem i Brooklyn. You know, you see those Cadillacs and, you know, and guys in suits, big black suits and diamond rings like the size of a quarter, you know, and beautiful woman. What the f*** is this, you know? So I walked over, got a job, washing cars, sweeping them out, you know, just to hang out there. And that's how I, you know, start hanging out over there. It was exciting, you know? Hill blev så småningom medlem i Lucchese-familjen. En annan blivande gangster, Frank Colotta, började också beundra maffian under sin uppväxt i Chicago. Well, actually, I grew up into that world. The neighborhood I came from. There were all outfit guys, crooks, murderers. And I sort of looked up to them and idolized them. I used to shine their shoes. They'd give me, instead of a nickel, they'd give me a dollar. So, I seen a lot of money then as a kid, and they impressed me. So in my mind, I always wanted to be something like that. De skoningslösa ordningsregler som kommissionen förde in i den undre världen gjorde att maffians makt kunde växa ohämmat. I New York blev till exempel hamnområdena synonyma med maffiastyre. Tack vare sin makt över fackförbunden och fiskeföretagen kunde maffian tjäna miljontals dollar varje år här. Det var likadant över hela stan, bland annat inom byggbranschen där Bonanno-familjen var verksam. You construct a building and you'd put in even just a 2 or 3 cent increase on the value of the cement that we use in that building, which could turn into millions of dollars.
every yard of concrete that got poured in the city, the Gambino family, the Genovese family, everybody got a piece of that yard of concrete just through the unions. It wasn't just one little thing, but you multiply this by hundreds and hundreds and thousands of activities that were going on throughout the country. And you got a force to be reckoned with. I New York tycktes maffian vara inblandad överallt. We ran the city basically. I mean, we could stop a building from going up or a movie being made, a show on Broadway. You didn't do the right thing. You didn't do what the boss wanted you to do. You were either dead or you were out of business. It wasn't pretty. Myndigheterna förnekade oftast att det existerade någon organiserad brottslighet i landet. Ett skäl till det var att maffian såg till att köpa skydd åt sig. Bill Bonanno säger att han brukade träffa korrumperade poliser på en restaurang för att ge dem mutor. I had dinner at a little restaurant. I was there with two other friends. And we were sitting around, and they said, you have a look of nostalgia in your face. What's up? I said, you know, I used to come here in the late 40s and the early 50s, and I turned around and I said, I used to sit in that corner back there. And I used to meet with a captain and two lieutenants from law enforcement. And one of them said, well, what were you doing here? I said, we were giving him their envelopes. Envelopes for what? To look the other way while we had the gambling, we had the horse racing, the bookmaking and the numbers. Kommissionen styrde organisationen under en blomstrande tid. På sin väg uppåt i hierarkin var Bill Bonanno med vid flera kommissionsmöten med sin far, maffiabossen Joe Bonanno. Kommissionen sa sig vara så mäktig att den till och med kunde påverka landets ledning. I can remember a time and and I participated in some of those meetings. And the decisions that had to be made were, you're going to be the next federal judge. You're going to be the next governor. You're going to be the next senator. You're going to be the next House of Representatives candidate. The men got up after those decisions, and lo and behold, it happened. Maffians makt varken bestreds eller erkändes tills frestelsen att tjäna ännu mer pengar blev för stor och den amerikanska staten tvingades att agera. I 50-talets USA och Italien hade maffian kontroll över många områden. Men myndigheterna i båda länderna erkände knappt att den organiserade brottsligheten existerade. Ordningsmakten hade en annan fiende. Det kalla kriget pågick som intensivast och FBIs främsta mål var amerikanska kommunister, inte italiensk-amerikanska gangsters. Communist bloc has woven a vast network of espionage throughout the free world. Communist line is uniform and deadly. Destroy America. På FBIs kontor i New York fanns efter andra världskriget 400 agenter som arbetade med att jaga kommunister och bara 5 som utredde organiserad brottslighet. Situationen var ungefär densamma på justitiedepartementet där William Hundley arbetade. When I took over the organized crime section, in the Justice Department, and there were basically, you know, maybe 7 or 8 lawyers there who were basically clipping newspapers. They weren't doing anything either. FBI's chef var J. Edgar Hoover, som hade suttit på posten i över 30 år. Hoover var en av Washingtons mäktigaste män och hade arbetat under 8 olika presidenter. Genom brottsbekämpningen bestämde Hoover allt. Och enligt honom måste USA prioritera den röda faran. Hoover hade nästan inga italienska-amerikanska agenter som kunde infiltrera maffian.
Faktum var att knappt några av hans agenter kom från etniska minoriteter. At that time, Hoover did not have one black agent. He had no female agents. Excuse me. His chauffeur was black, so he made his chauffeur an agent, so he could say he had one black agent. In essence, he had all of these waspy guys, you know, with the snap hats on and whatnot. Yeah. Men i slutet av 50-talet inträffade en rad händelser som skulle förändra allt och slutligen tvinga myndigheterna och övriga landet att erkänna maffians existens. Återigen började det på Sicilien och gudfadern Joe Bonanno kom att spela en central roll i den historien. ...1957 reste Bonanno till sitt ursprungsland Sicilien. Han föddes här i den lilla hamnstaden Castellammare del Golfo och utvandrade till USA som ung. Men Bonannos resa var ingen nostalgitripp. Han var där i affärer. Joe Bonanno hade hållit nära kontakt med sina medbrottslingar på Sicilien. Några gamla bekanta kom till honom för att be om råd i ett brådskande ärende. My dad told me that one of the leaders of the Palermo mafia came to him and said that there's a few people that they would like talk to him about certain problems that they're having here in Sicily. Ett möte ägde rum här på Grand Hotel des Palm i Palermo, ett av stans bästa hotell. Än idag vet ingen vilka som deltog i mötet eller vad som sades. Man tror att fler amerikaner än Bonanno kan ha närvarat. Charles Lucky Luciano bodde nu i Italien efter att ha blivit utvisad från USA efter kriget. Idag tror de italienska myndigheterna att också han var med vid mötet på Hotel de Palm. Dal 12 al 16 ottobre del 57 a Palermo, presso l'Hotel delle Palme, c'è stato un summit, un vertice di una trentina di capimafia di Cosa Nostra americana e di capimafia siciliani. Erano presenti le maggiori famiglie americane, cioè era presente per esempio la famiglia Bonanno con il suo capo Joe Bonanno, con altri membri di questa famiglia, cioè Carmine Galante, Bonventre, Garofalo, era presente la famiglia Lucchese, era presente la famiglia Genovese, era presente Lucky Luciano, che era già in Italia dal 47, e poi erano presenti i capimafia locali, i capimafia siciliani. Över en middag förklarade sicilianerna varför de kallade till mötet. Det var ett affärssammanträde. Och högt på dagordningen stod narkotikahandel, något som kunde ge stor profit men som också medförde stora risker. The purpose of the meeting was to pick my father's brains as to how they were going to resolve a problem they were beginning to have among each other over the narcotics trade in Turkey. Sicilianerna stod inför ett dilemma. Various families within the mafia were at odds as to whether they should or they shouldn't get themselves involved with this, and the younger element saw nothing wrong in making a profit. Den amerikanska maffian hade haft samma debatt gällande narkotika. Joe Bonanno gav inte bara råd, han var här för att göra upp ett avtal för att omorganisera den globala heroinhandeln. FBI anser att det var det här mötet som gjorde Bonanno-familjen till den främsta aktören inom den transatlantiska heroinsmugglingen. Sicilianerna skulle tillverka och smuggla in narkotikan i USA. Amerikanerna skulle sedan distribuera det mot en andel av intäkterna. Det var första gången som maffiaorganisationer på båda sidor om Atlanten började samarbeta i så stor skala. Det var ett tidigt exempel på globalisering, men inom organiserad brottslighet. Di Sicilia Connection si parla in epoca più tardi.
possiamo dire che sono state poste le basi per una interazione, per una collaborazione fra mafia siciliana, che ancora non si sapeva che si chiamasse Cosa Nostra, e la Cosa Nostra americana, che ha al suo centro il traffico di eroina, questo senz'altro. Bill Bonanno säger att man även diskuterade själva maffians organisation och att hans far rådde sicilianerna att ta efter Lucianos metod för att lösa disputer. It was at that meeting that he suggested that one of the ways that they might resolve their problem and have a little better handle on the situation is to do what the Americans had done, and that was to form a commission. Sicilianerna upprättade en kommission, men den sammanträdde bara ett fåtal gånger och fick aldrig samma kraft som sin amerikanska förlaga. I Amerika var narkotika fortfarande det hetaste diskussionsämnet inom maffian. The new organization that Luciano created solved just about every problem you could think of, except one: narcotics. In the beginning, Luciano assumed that the organization could keep organized crime out of narcotics altogether. It simply wasn't worth the trouble. The difficulty was the money. Och för maffian var pengar alltid omöjliga att motstå. Amerikanerna kallade till ett toppmöte för att utforma avtalet med sina sicilianska kusiner. Det mötet kom att bli ett av maffians mest ökända ögonblick. Avtalet mellan den sicilianska och den amerikanska maffian i slutet av 1957 blev en vändpunkt för båda organisationerna. Och den lukrativa handeln med narkotika var den avgörande faktorn. Alla visste att narkotika var betydligt lönsammare än annan verksamhet som spel och utpressning. Men det gav också längre fängelsestraff. Och bossarna var rädda att deras män skulle bryta sitt tystnadslöfte om de riskerade tiotals år i fängelse. There was friction among the various families. Some of the younger people, especially those in New York and in Boston and in Chicago, thought that this was the great new thing coming. Speaking strictly about money. Maffian i Chicago, kallad The Outfit, var den som var mest emot narkotika. Frank Colotta var på väg uppåt inom den organisationen. At the time I was there was no drugs allowed to be sold, or you couldn't deal with drugs at all, or else you get whacked. Because we always knew that if you dealt with drugs, it was a dirty business. And it'd be like you're feeding your own kid narcotics. So it was like taboo. And if you got involved with it, you're definitely going to get whacked. Maffiafamiljerna kallades till ett toppmöte i november 1957, bara en månad efter mötet med sicilianerna i Palermo. På mötet fick Joe Bonanno stöd av en annan gudfader, Vito Genovese. Båda var för att maffian skulle handla med narkotika. Chief among Genovese's agenda items was narcotics. He was directly involved in narcotics. Bonanno was deeply involved in narcotics. A lot of the other bosses were on the sly involved in narcotics. And he argued, look, it's a fact of life anyway. Who are we kidding? Let's make it official. Let's really make money out of this thing. Mötet hölls i den lilla staden Appalachian i delstaten New York. Platsen för mötet var ett stort gods som ägdes av Joseph Barbera, en välbärgad affärsman med maffiaanknytning. Man hade valt den platsen eftersom den verkade vara utom räckhåll för lagens långa arm. Oturligt nog för maffiabossarna hade de misstagit sig helt på den punkten. Polisen hade övervakat huset i över ett års tid sen de upptäckt att det besöktes av en av New Yorks ledande gangstrar, Carmine Galante, Joe Bonannos underboss. Den 14 november sågs flera Cadillac-bilar registrerade i andra delstater utanför huset. När polismännen tog en närmare titt såg de ett hundratal män som hade grillfest.
Alla iklädda mörka kostymer, hattar och blankputsade skor. If you didn't know that it was a mafia summit and you suddenly were dropped from a spaceship in the middle of this thing, you would think it's just some kind of friendly barbecue among a lot of friends who, oddly enough, seem to be wearing suits to a barbecue, but each to his own taste. Plötsligt fick någon syn på polisen. These are men that if you, like Pavlov's dogs, if you say it's the cops, there's one instinct. That's to run. That's exactly what they did. Det uppstod tumult. Några bossar gömde sig, andra sprang till sina bilar och några flydde in i skogen. It was a farce. It was probably the mafia's lowest moment. The idea of all these big-time bosses running through the thickets in their sharkskin suits and their silk ties and their $500 Italian shoes. It was unbelievable. Joe Bonanno kom undan, men det berodde bara på att han kom för sent. They were coming there. When they got to the bottom of the hill, you could see all the way up the hill, and they could see these police cars and the barricades in front of the street. So they just kept on driving and went back to New York City. Ett 60-tal gangstrar greps, identifierades och förhördes. Men myndigheterna kunde inte göra särskilt mycket. Det var inte olagligt att gå på grillfest och ingen av de gripna bar vapen. Maffiamedlemmarna släpptes men fälldes ändå av media. Dagen därpå fanns maffiamötet på löpsedlarna över hela USA. Toppmötet i Appalachian gav bevis för maffians existens och storlek. J. Edgar Hoover, who was head of the FBI, said there is no such thing as the mafia. There is no such thing as the National Crime Organization. There is no such thing as a leadership group within this organization. Well, even he had to admit at the after this meeting that maybe there was something. The extent of organized crime in the United States is a national disgrace. The very fact that we have a crime problem reflects an evil of even greater import. It generated a lot of pressure to get something done. In my own situation, I mean, that's why I was appointed head of the organized crime section. Nu måste ordningsmakten försöka komma ikapp för att få bukt med den organiserade brottsligheten. One of my biggest complaints was that, you know, we wanted to pool information on these people. We wanted the investigative agencies to share it. We wanted to collect it. On the mafia leaders and whatnot to make our efforts to prosecute them much more feasible. Couldn't get it done. They just wouldn't do it. First of all, they didn't have anything, and second of all, they wouldn't share what they didn't have, you know. Allas uppmärksamhet riktades nu mot maffian, och snart skulle den dra till sig både presidentens och den amerikanska allmänhetens ögon. ...1960 gick USA till vallokalerna för att utse landets nya president. Det var det mest omstridda valet på många år. John F. Kennedy och hans motståndare Richard Nixon låg sida vid sida i opinionsmätningarna. Det var omöjligt att förutse vem som skulle vinna. Kandidaterna gjorde allt de kunde för att locka väljarna att gå och rösta. We are aiming our whole campaign toward the unregistered voter. To try to get those citizens who are not registered to vote... We're not even eligible to vote in this election, to get them on the books so that they can vote in November. This is a crucial area as far as Senator Kennedy is concerned. Den amerikanska maffian hade varit inblandad i den regionala politiken under många år. Nu fylldes plötsligt gangstrarna av samhällsanda även på nationell nivå. Frank Colotta säger att hans boss sa åt honom att engagera sig i valet. Came around and told all us guys to reach out to all the Italian people and Polish people that they had this Irishman, Kennedy, that was running against Nixon. And we needed to get him in office. We needed all the votes we could get this guy in office. Maffian verkade vilja att Kennedy skulle vinna.
men ingen vet riktigt varför, trots de påstådda kopplingarna mellan JFKs pappa Joe och den organiserade brottsligheten. Kennedy knep till slut segern med bara drygt 100 000 rösters marginal. I delstaten Illinois vann demokraterna med bara 9 000 röster. The election may have been a close one, but I think that there is general agreement by all of our citizens that a supreme national effort will be needed in the years ahead to move this country safely through the 1960s. Men om maffian hade hoppats att Kennedy-administrationen skulle föra en mjukare linje mot den organiserade brottsligheten, visade sig den nya presidenten bli en besvikelse. Hans bror Robert utsågs till justitieminister. Han var en hård förmotståndare till organiserad brottslighet redan under sin tid som jurist i en senatskommitté med uppgift att utreda facklig korruption. Tillsättningen av honom påverkade genast FBI och dess chef J. Edgar Hoover. That's when Hoover started having his agents put in the bugs, the listening devices and whatnot, because he knew that Kennedy was going to press him very hard on organized crime. FBI avlyssnade två städer där maffian var mycket aktiv, Chicago och Las Vegas, där den lukrativa spelverksamheten sköttes av Chicago-maffian, även kallad The Outfit. Det var olagligt att avlyssna privata samtal, även om de som samtalade var misstänkta gangsters. Men det bidrog i hög grad till att övertyga många inom FBI om att maffian utgjorde ett stort hot. These devices of course were illegal because they involved breaking and entering and whatnot. But the information that the FBI picked up on those devices, they might not have convinced Hoover, but they certainly convinced the FBI as an institution that there was a mafia. Attorney General Robert Kennedy paints a grim picture of the rise of lawlessness under the Cosa Nostra or mafia. Det var inte vad maffian hade väntat sig. Vissa av dess medlemmar hävdade att en överenskommelse hade brutits. I was amazed that Robert Kennedy went after organized crime so hard, because it went against everything that Robert Kennedy's father had agreed to for the help and support of the help and support of getting Jack elected to the presidency. Den amerikanska staten intog en hårdare linje, men de hade inte lyckats tränga in i maffian. Maffians styrka byggde till viss del på dess tystnadsplikt, omerta. Men så gjorde FBI ett genombrott. Den historien hade sina rötter i maffians fortsatta tvekan inför huruvida man skulle ägna sig åt heroinhandel eller inte. Joe Valachi var medlem i Genovese-familjen och hade varit inblandad i den organiserade brottsligheten i 30 år. Valachi had a, you know, a sixth grade education. I think he committed his first crime when he was about 6 or 7 years old. Broke into a grocery store, in and out of jail. But he had, you know, he had street smarts. Joe Valachi was a low-scale knuckle-dragging hood who was never going to be any more than a soldier. He was never going to make the really big money. 1962 avtjänade han ett fängelsestraff i Atlanta för att ha sålt narkotika. Han var rädd att hans bossar skulle låta mörda honom då maffian officiellt sett fortfarande var emot narkotikahandel. Valachi slog till först och mördade en medfånge han trodde hade lejts för att mörda honom. Men det var fel man. Endera fruktan eller ånger fick Valachi att träda fram och vittna mot maffian. Now the original idea was that he would become an informant for the Federal Bureau of Narcotics and tell them about other dope dealers. That's all the Bureau wanted to know. Other dope dealers, that's their job. But Robert Kennedy had a brighter idea. He said, wait a minute, let's talk to him about the mafia. För första gången bröts maffians tystnadsplikt.
William Handley var en av de första som fick höra hans erkännanden. As soon as we got the story, I mean, we moved him. We moved him up to Fort Dix. Flew him up there in a helicopter. The brig up there was empty. And we put him in the brig. We started interviewing him. Valachi beskrev maffiafamiljernas uppbyggnad i detalj, från hans nivå som soldat upp till den absoluta toppen, gudfäderna. Men han behövde aldrig tala inför domstol. Robert Kennedy lät TV direkt sända förhör från den så kallade McClellan-kommittén, ledd av senator John McClellan. Bobby Kennedy had the brilliant idea, let's put Joe Valachi on show. Joe Valachi gets before the Senate committee and a national audience is absolutely fascinated. The nation's underworld gets the unwelcome spotlight of publicity as the Senate's investigation subcommittee begins new hearings on crime. Arkansas Senator McClellan is at the helm. William Handley närvarade när Valachi avlade sitt vittnesmål inför hela landets ögon. He really didn't want to cooperate. There's no doubt about that. Quite frankly, though, when he got in front of those Kleeglites up before the McClellan committee, the adrenaline started to flow, and I think he, in a sort of a perverse way, that he kind of enjoyed it. Why did you decide to kill him at that time, at that spot? Because he's the guy I spotted at that time. He was the... In other words, I felt that was my last day, in plain English, Senator. I felt that was my last day. In other words, this was a defense for you. You thought that if you killed this man, who you thought was going to kill you anyway, that this... I got some satisfaction, Senator. Put it that way. You got some satisfaction. Yeah. Valachis vittnesmål var sensationellt. För första gången och i direktsänd TV gav en gangster allmänheten en inblick i den hemliga värld som utgjordes av maffian, eller Cosa Nostra som han själv kallade den. Valachi bekräftade det som FBIs avlyssnare hade börjat förstå och det byråns chef J. Edgar Hoover motvilligt hade börjat inse. Att en modern amerikansk brottsorganisation använde koder och metoder från Sicilien för att skapa intern disciplin och hålla igång sin mångmiljonverksamhet. While you were repeating the words, you were burning the paper. Right, this is the way I burn if I expose this organization. There's always a lot of skepticism about that, because nobody had ever come forward. And, said, how you get made and whatnot. And apparently, it was exactly the way he said it was. They decide who's going to get made. You get together, you burn this holy picture and whatnot. And then bingo, you're a made member of the mafia. He went on to explain that you lived by the gun and by the knife, and you died by the gun and by the knife. Who was chosen? Who became your... Godfather. Joe Banana. It happened to be now, my godfather. Now, where is he? Is he on this chart we have here? Is he at the head of one of the families now? Yeah, he still is. He still is? Yeah. Still alive? Right. Valachis tv-framträdande blev förödande för den amerikanska maffian och i synnerhet för Bonanno-familjen. Valachi's testimony was certainly a blow to the people in our world. There's no question about that. Senator, can I say something, Senator? Yeah. As to what I'm telling you now, I need to go no further to say nothing else. This is what I'm telling you, what I'm exposing to you and the press and everybody. This is my doom. Joe Valachi dog av cancer i fängelset 1971. Han hade bidragit till att ta död på uppfattningen att det inte fanns någon organiserad brottslighet i USA. Cosa Nostra kunde inte verka i det fördolda längre. Nu när deras verksamhet blev mer och mer internationell genom samarbetet med deras sicilianska kusiner. Nu när deras tystnadsplikt omerta hade brutits
kunde den aldrig bli lika stark igen.